Om vi ska kunna växla upp i den här kampanjen så tror vi att det är viktigt att vi funderar på olika strategier för olika målgrupper. Och därför vill vi ägna lite uppmärksamhet åt gruppen av människor som är födda och uppvuxna i andra länder, som har ett annat modersmål. Människor med utländsk bakgrund som kanske inte alltid syns så tydligt i statistiken. International Telecommunication Union erbjuder jämförelser av internetanvändningen, jämförelser hur det har utvecklats över tid och över mellan länderna. Och här ser vi exempel på länder som är stora ursprungsländer från för de flyktingar som kommer till Östergötland idag. Statistiken, jag vet inte i vilken mån den är tillförlitlig, det kanske Olle Findahl vet mer om. I samma statistik så säger man att internetanvändningen är 91% i Sverige. Men den kan i alla fall ge en hint om vilken utmaning det kan vara att komma till det svenska samhället. Och där vi har i princip alla samhällstjänster som har flyttat ut på internet. De tjänster som man behöver ha för att etablera sig i Sverige. Det här faktumet kan ju innebära att man skulle ju då kunna tro att någon form av internetutbildning är en given insats i de insatser som sker inom ramen för flyktingmottagning och etablering av nyanlända. Så är inte alls fallet. Och framförallt så varierar det här oerhört mycket mellan kommunerna. Och det här är ett av de faktum som har gjort att vi på biblioteken i Östergötland och länsbiblioteket tillsammans har engagerat sig i den här frågan. Vi har jobbat sedan många år med att utveckla bibliotekets roll i samhället och som lärande funktion. Jobbat väldigt mycket tillsammans med studieförbunden i Östergötland med goda resultat när det gäller digital delaktighet. Och de här erfarenheterna tog vi med oss in i ett projekt som fick stöd från Internetfonden förra året och som nu löper vidare med stöd från både kommuner och regionförbund. Vi utbildade då 400 personer med utländsk bakgrund och det handlat om att i möjligaste mån erbjuda de här insatserna på modersmål. Målgrupperna har det varit både nyanlända som deltar i kommunernas introduktioner men också äldre invandrargrupper. När det gäller de här oftast de personer som har bott länge i Sverige så har vi jobbat med tre koncept. De här koncepterna är samma som vi erbjuder alla som har svenska som modersmål. Individuell handledning, antingen som erbjuds som drop-in eller som ett individuellt möte. Studiecirklar i samarbete med studieförbunden och kurser eller inspiration i bibliotekens egen regi eller i samarbete med studieförbund. Och det sistnämnda kan ju då handla om att man som i Norrköping bjöd in till en dag med rubrik hur mycket kan du egentligen om internet. Man hade andra tillfällen som handlade om att handla på nätet, internetbanken, hur fungerar det? Alltså i princip samma typ av inspirationstillfällen som man erbjuder på för svenskar. Men i det här fallet antingen på arabiska eller på lätt svenska med språkstöd. Och det här har också varit en bra sak att erbjuda ihop med studieförbund eftersom studieförbunden kan erbjuda den typen av extra stöd och får ersättning för det. I den individuella handledningen, det här är exempel från Motala eller från Norrköping. I princip alla kommuner i Östergötland erbjuder någon form av individuell handledning till svenskar. Inte alla gör det på andra språk, men Norrköping gör det till exempel. Där har man helt enkelt inventerat vilka språkkunskaper man har i kommunerna eller på biblioteket och erbjuder då handledning på det. Enligt en talong som man kan hämta och kryssa i vad man önskar. Motala jobbar med drop-in. Där man sitter i grupp under vissa tider i veckan. Så här är ett exempel på drop-in med ett antal somalisktalande. Det här handlade om utbildning, men vi hade också en annan agenda. Det var just att öka medvetenheten om politiker och de som jobbar i kommunerna med introduktion av nyanlända för att det kanske kan behövas större insatser på det här området. Och då såg vi en fantastisk möjlighet i den nya reformen som kom 2010 som föreskriver att alla kommuner ska erbjuda samhällsorientering till
alla nyanlända som har en etableringsplan. Det här ska ske på modersmål, det ska ske så fort som möjligt när man kommer till Sverige. Och det är på 60 timmar. Det här är alltså ett uppdrag som har gått till alla kommuner. Men det står ingenting om internetanvändning i den här förordningen. Men det var det som vi har försökt lägga på. Så under det här året så kör vi en försöksverksamhet. Där alla som är nyanlända, och det är hittills så är det ungefär 328 personer som har hänvisats till oss från Arbetsförmedlingen. De får förutom de 60 timmarna också 10 timmar internetguidning. En ganska liten del, men det är vad vi har haft resurser för. Kommunerna har gått ihop och betalat för det här. Och det är en försöksverksamhet. Det sker helt på modersmål. Och en av dem som jobbar med det här, det är Soraya. Internetdelen håller också samhällskommunikatörerna till. Om ni tittar på den här kursplanen så ser ni att det här är ju väldigt mycket för 10 timmar. Allt utgår ifrån deltagarnas behov. Och den som är helt nybörjare kanske inte kommer mer än att komma igång och få en e-postadress. Den som kan mer går naturligtvis in på de områdena som den behöver. Ja, som Ann berättade, de här punkterna som var i den här IT-ämnet, det var den ideala item som vi tänkte att gå igenom. Men beroende på hur grupperna ligger till utbildningmässigt mest. Vi tar eller plockar från de här 10 ämnena. Och speciellt vi fokuserar med samhällstjänster och speciellt hemkommunerna som de kan få mycket information om den här lokala delen som de bor. Och arbetssökandet och boende och ekonomi. De här punkterna som vi satsar mest på under de här 10 timmarna. Vi tänkte att vi ska vara röst för den här gruppen. Vi kan säga de bortkopplade också. Och de tysta gruppen. Därför att när svenskarna eller en svensk grupp vill uttala sig, det har inte något problem att komma fram och prata. Men de här grupperna har stor behov, men de kan inte uttrycka. Och vi känner att det är vår skyldighet att ska förmedla deras budskap. Och med den här bilden, jag tror inte att det behövs att jag pratar så mycket. De är tillräckligt berättande. Om vi kollar på den här kvinnan, hon är direkt 20 år. Och om man kollar på uttryck, jag tror att det är berättande hur hon är nyfiken och det lyser när hon håller på att lära sig och hon var med. Och så småningom man ser hur utvecklar även i de här några timmarna och de kommer fram. Och om man tittar på de andra också, vi har olika grupperna. Den kvinnan som jag är bredvid med, hon är 61 år och från Arbetsförmedlingen de har sagt att hon behöver inte sitta i den här lektionen på grund av problem som hon har i ryggen och benen och sånt. Men hon går inte ifrån lektionerna. Och det, vi kör hel dag från klockan 9 till 17. Hennes son ringde till mig. Det var föregår. Jag knappt hann med vara hemma. Och sa att Soraya, vad har du gjort med min mamma? Jag sa, hur så? Ja, hon vill ha USB-minne. Och vad ska hon göra med USB-minne? Jag sa, ja, hon ska jobba med vårt dokument. Jaha, vårt dokument. Ja, han var helt överraskad. Ja, jag sa, det spelar ingen roll att ni ska skriva något helt dokument rätt på. Det bara trycker på knapparna och komma igång. Och bara leker med olika, man kan säga, att spara den här. Och hon ska hämta. Jag menar, vi är tvungna att använda den här veckan som efter... tills nästa träff, att de ska jobba, de blir utmanade att jobba med de här uppgifterna. Men hon sa att, pojken sa att jag säger till mamma att varför kommer du inte tidigare hem? Och hon säger att om jag hade kommit tidigare, jag skulle ha missat den här delen, den här delen.
Jag vet inte, jag menar, jag var själv, jag är invandrare och jag var helt imponerad över att speciellt den här afghanska gruppen med så mycket problem och så mycket smärta som de har i bagaget. Och de kommer så villiga och ambitiösa och knackar, man kan säga, på dörren för att öppna. Och jag tror att i Sverige som är en, jag menar att allt nästan går genom den här e-tjänsten och internet och digital. Det den här nyckeln till nya världen, till Sveriges samhälle. Jag menar, det är bra att de som säger att jag invandrare vill inte integrera sig, de ska kolla på de här bilderna och bara avgöra själva att de vill. Men det, den här delen, jag menar Sveriges och det samhälle som ska säga ja eller öppna dörrarna framför dörr. Ja. Från utvärderingen som vi har gjort, det var så att 50% av deltagarna använde inte data överhuvudtaget när de kom till Sverige. Och efter de här 10 timmarna, 75% av dem började att använda dator dagligen. Och 92% av deltagarna tyckte att den här IT-delen ska vara en del av samhällsorienteringsprogram. Någonting som jag måste peka, det är så att det finns vissa webbsidor som inte pedagogiskt sett, man kan säga, och det är jättesvårt att hantera de här. Jag vet inte hur det går för svenskarna, men det finns vissa som man har problem att lära ut. Ja, jag tror, och det är ju egentligen så då att den här utvärderingen pekar på att här finns ett stort behov, att vi behöver fortsätta med det och att det är alldeles utmärkt att integrera det här med samhällsorienteringen. Sen är det ju så naturligtvis att det skulle behövas mycket mer och mycket behöver utvecklas. Men den stora rekommendationen och som vi har tagit till oss är just det här att det är väldigt bra att lägga ihop det här med samhällsorienteringen. Och det borde ske i andra regioner och i andra kommuner i landet också. Tack för oss. Vill ni kontakta oss, läsa mer så hittar ni information på Länsbibliotekets hemsida. Tack så mycket. Tack. Då ska vi se. Då går vi vidare i programmet här. Ja, får vi gå ner. Tack. Då får ni gå ner.